Hallå. Vad bra! Idag så ska vi börja titta på någonting som vi kan kalla för SQL och programmering. Och blir nu inte rädda om ni inte är programmerare, för att det kommer inte att kräva att ni skriver några program eller något sånt, utan det handlar om att förstå hur man använder databasen. Jag ska först påminna om gästföreläsningen på måndag. Carl Königsson från Mimer kommer att berätta om, ja, dels kanske hur bra Mimer är, men också om databaser i verkligheten och hur databaser används i kanske lite andra sammanhang än vad vi ser här på en akademisk kurs. Så missa inte den då. Men huvudämnet idag då, SQL i samband med programmering. För att hittills när vi har kört SQL-frågor så har det ju varit det man skulle kunna kalla deklarativa frågor. Vi skriver select och bla bla bla. Och vi talar om inte hur databashanteraren ska göra när den söker fram informationen vi vill ha. Utan vi talar om vad som ska gälla för resultatet. Det ska till exempel vara så att den här kolumnen i den tabellen ska vara lika med den tabellen, eller den kolumnen i den här tabellen. Och vi lämnar åt databashanteraren att välja hur den ska göra det. Vi så att säga deklarerar vilket svar vi vill ha. Och så sköter databashanteraren proceduren. Man brukar skilja det från procedurella saker. Procedurella. Alltså procedurell programmering. Att när ni har skrivit vanliga, de av er som håller på med programmering, när ni har skrivit ett vanligt program, då anger man ju precis steg för steg vad programmet ska göra. Det finns databashanterare där man får jobba på det viset, men vi har ju mest jobbat med den här typen, där man kan skriva deklarativa frågor. Men ibland då så behöver man, eller vill, blanda databaser med den här mer traditionella procedurella programmeringen. Till exempel, ni kommer ihåg det här med, vi hade deadlock som jag visade på en tidigare föreläsning. Att plötsligt så avbryts ens transaktion. För att det har uppstått ett problem i databashanteraren. Det är två transaktioner som är på varandra. Och plötsligt så får man bara ett felmeddelande. Vad ska man göra då för någonting? Ja, användaren sitter där och väntar på att få något svar från sin sökning. Eller boka sin biobiljett eller vad det är för någonting. Och då skulle man ju behöva göra om det där. Och ni som har programmerat vet att en loop gör någonting ett antal gånger tills något villkor är uppfyllt. Även det där att upptäcka felet. Att nu har det blivit deadlock här. Ja, vi får ett felmeddelande från databashanteraren. Transaktionen avbryts. Då kanske man vill fånga det där felet. Eller kolla att liksom, gick det bra. Och då har vi if-satser, och kanske vill man vara avancerad med programmering så kan man ha try och catch-block. Så att vi kan behöva blanda då, deklarativa SQL-frågor med procedurella program. Och vi ska titta lite på hur man kan göra det där. Och det vanliga, eller det enklaste sättet kanske, det är att stoppa in lite SQL i sitt program. Vi tänker oss som vanligt, här har vi vår databas. Jag skriver databas. Och när vi har jobbat, ja, då har vi ju suttit så här och skrivit SQL-frågor och fått svar rakt in i databasen och tillbaka. Men så jobbar ju inte vanliga användare, utan de har något trevligt fönster som man klickar på knappar eller någonting sånt. Till exempel genom att vi har ett program. Och så har man lite för eller färdigskrivna SQL-kommandon och frågor här som man kör mot databasen. Som programmet skickar iväg till databasen. Och användaren då sitter och jobbar med programmet istället för direkt mot databasen.
Nu har jag kallat det där program ganska ofta när man jobbar mot en databas så gör man ju det via en webbplats. Så att det här programmet som vi kallar det, det är ju egentligen då i det fallet snarare en webbsida. Eller en webbsida skriver. Men vi kommer att prata mycket mer om SQL och databaser och webben på sista föreläsningen som kommer att bli nästa vecka. En annan sak när man vill blanda traditionell programmering, det är det vi kallar lagrade procedurer. Här har vi ju programmet som en helt extern sak till databasen. Databasen ser ju bara att här kommer en SQL-fråga. Den vet liksom inget om den här programkoden som körs här uppe. Lagrade procedurer däremot, då tar man sitt program och stoppar in det i databasen. Skrivet förstås på det här programmet i ett speciellt språk som databashanteraren förstår. Så att databashanteraren kan köra det här programmet. En procedur som alltså är lagrad i databasen, och den heter lagrad procedur. Eller stored procedures på engelska. Och relaterat till det så kommer också det här med triggers. Och vad är en trigger för någonting? Ja, det kan man säga att en trigger är en lagrad procedur som startar automatiskt. För ska man dra igång den här lagrade proceduren, och som vanligt när man startar ett program så får man klicka någonstans eller ge ett kommando för att starta programmet. Samma sak med de lagrade procedurerna. Triggers däremot. Och på svenska så kan man kalla det för en aktiv regel. Då har man sagt åt databashanteraren att ja, om det här händer, till exempel att någon stoppar in en rad i den här tabellen här, då ska den köra den här proceduren. Och då kan man alltså få databasen att bli aktiv. Den gör saker på eget bevåg istället för att man någonstans utifrån så måste det komma ett kommando hela tiden. Så. Och vi ska börja nu med att visa lite hur den här delen fungerar. Hur man kan använda SQL i ett program. Och det kommer inte att komma några krav att ni ska kunna skriva sådana här program, utan ni ska bara förstå principerna. Hur en programmet kopplar upp sig mot databasen och jobbar vidare. Okej. Så ska vi se om vi kan få den här demonstrationsfönstret här som jag med stor möda fick igång förut. Om vi kan få det att funka. Nu råkar det här vara Linux. Man kan förstås jobba mot en databas med program som körs på ja, vad som helst. Linux, Windows, Mac eller vad som helst. Jag bara skriver LS här för att visa att nu är vi i en mapp här som heter Demo. En katalog kan man säga också. Och den är tom på filen. Här finns ingenting. Nu ska jag börja med att skapa en databas. Och då finns det en databas som hanterar som heter SQLite. Och den version som vi ska köra heter SQLite 3. Och låt oss använda databasen testbas.db här. Så skriver jag sådär. Och databasen testbas.db, vi ska prata lite sen om var den hamnar någonstans. Men nu kan vi göra vanliga saker som create table och personer till exempel. Och jag kan skapa några kolumner, nummer, int, primary key. Ni känner ju igen hur man skapar tabeller här. Personer kan ha ett namn. Varchar 10 kan vi säga. Och ett telefonnummer som också är Varchar 10. Så, jag skapar en tabell.
Och jag lägger in lite data här. Insert into personer. Values nummer 1, Anna, som har telefonnummer 1234. Vi har nummer 2. Bob, som råkar ha samma telefonnummer. De kanske bor på samma ställe. Och jag tar nummer 3. Cecilia kan vi säga. Som har ett annat telefonnummer. Vi kan ta 019-946-39. Så. Och ja, då har jag skapat tabellen. Jag har möjlighet att söka. Ja. Jag får en lite kladdig utskrift där. Det är ju databashanterare gör ofta så. Men ni ser att vi har lagt in det i tabellen. En sak som man kan säga är lite speciell med SQLite är att den har ganska begränsad funktionalitet jämfört med andra databashanterare. Så att, lägger jag in någonting som inte stämmer med datatyperna som jag har sagt här. Jag ger nummer hej. Och ger lite tal som namn och telefonnummer. Det här funkar ju normalt inte i andra databashanterare. Försöker man göra det här i Mimer så kommer man säga att hej är inget heltal. Och däremot när jag kör här då, så ser vi att ja, hej gick att lägga in i den här kolumnen som ska vara en integer, ett heltal. Men det är för att SQLite kollar inte datatyper utan den bara lägger in vad som helst som man säger. Så låt mig ta bort den där hej-raden, den blir så konstig. Delete från personer och er nummer är lika med hej. Så. Och select stjärna från person. Ja, ni ser, det är en databashanterare, det går att skapa tabeller. Vart tog nu den där databasen där? Men det kommer ihåg att jag skrev ls för att lista vilka filer som fanns i den här mappen eller katalogen. Nu har det dykt upp en fil som heter testbas.db. Och det är det som är databas. Vilket kan vara lite förvånande, för ni vet ju att normalt när man, eller när vi har jobbat med databaser som till exempel Mime, så har det ju varit så att ja, databasen här ligger lagrad på en disk som hanteras av databashanteraren. Jag skriver DBMS här, Database Management System. Den jobbar med databasen. Och det här körs ofta på en servermaskin någonstans. Och när man kopplar upp sig, man kör till exempel Batch SQL här och ger kommandon i den, så kopplar den upp sig via nätverket. Det här molnet, nu ska du föreställa nätverket här. Kopplar upp sig mot den där servermaskinen och databasen är ju där borta. Här istället så, när vi har SQLite, så kör vi programmet här som hette SQLite 3. Och det jobbar direkt mot databasen som är en fil på disken på samma dator som jag kör på. Så att SQLite funkar så. Och Microsoft Access som är en databashanterare från Microsoft funkar så. Medan egentligen alla andra vi har sett, Mimer, SQL Server, MySQL, Postgres och så vidare, har den här serverarkitekturen istället. Men nu har vi vår testbas. Och man kan till och med öppna den och börja titta på innehållet. Det kan vi göra bara för skojs skull här. Nu ser det ju superkladdigt ut, det är för att det är en binärfil. Det går inte att titta på den i en texteditor normalt. Men om jag bläddrar ändå lite bland allt det här binära här, så någonstans så ska själva datat finnas. Ja, titta, ni känner igen Cecilia, Bob och Anna här. Det var ju de vi la in. Så i den här binära gröten, som det inte är meningen att man ska titta på det här viset, utan man ska använda databashanteraren, så ligger ju datat. Vilket kanske inte är så förvånande, för vi la in det där och det är den här filen testbas.db som är våra data. Men vi skulle ju använda SQL inuti ett program här. Och var har jag min lapp här?
Vi ska titta på ett litet exempel av hur man gör här. Och då gör jag så här att jag startar ett programmeringsspråk som heter Python. En del av er har jobbat med det, en del har det kanske inte. Orsaken till att vi väljer Python, det är bara att den är lite lättare att komma igång med andra. Och det är inget krav att ni kan det här, det är inget krav att ni lär er det här nu på de här 10 minuterna som jag visade. Utan vi ska bara försöka få lite förståelse för hur programmet kopplar upp sig mot databashanteraren. Så jag startar Python. Och sen behöver man göra lite programmeringsdetaljer här. Import SQLite3 så att den importerar så att den kan göra de här det programbibliotek som jobbar mot databasen nu ska vara tillgängligt nu när vi kör. Och det första vi måste göra är att koppla upp oss mot databasen. För att nu är jag inne i ett Python-program här. Den vet ju ingenting om den här databasen som jag skapade alldeles nyss, testbas.db. Utan man måste skapa en anslutning till den databasen. Man så att säga öppnar ett rör till databasen. Jag skriver så här. Anslutningen. Det är en variabel som ska innehålla. En variabel är en liten låda där man kan lägga saker, tal eller annat. Och nu i den lådan så ska vi lägga kopplingen till databasen så att vi sen kan komma åt. Och jag skriver så här, sqlite3.connect. Och sen talar jag bara om vad databasen heter. Så där. För då, nu finns den anslutningen. Nu kan vi börja jobba med den databasen. Hade det varit en sån här serverarkitektur istället? Ja, då hade vi kopplat upp oss mot servern istället. Och då hade vi kanske fått ange användarnamn och lösenord och sådana saker. Eller kanske talat om adressen till servermaskin. Då kan det vara lite mer komplicerat. Men här har vi ju filen direkt tillgänglig så vi bara skriver namnet på filen. Och så är vi så att säga inloggade även om vi inte behövde göra så mycket inloggning. Då ska vi försöka göra något med databasen. Och vi har vår uppkoppling. Den här anslutningen här. Nu ska vi skapa något som heter en cursor. Eller på svenska markör. Och cursor känner man kanske igen som ett ord som betyder en liten grej på skärmen som antingen blinkar eller inte blinkar som den där gör. I det här sammanhanget, i databassammanhang, så betyder cursor någonting som anger en rad i ett resultat skulle man kunna säga. En tabellrad i ett resultat. Cursor kommer av latinets cursor som betyder löpare, så att våran cursor löper så att säga längs raderna i en tabell. Och då ska vi skapa en cursor. Jag skriver cursor, eller jag kanske ska uttala det cursor så blir det mer latin då än engelska. Anslutningen punkt cursor. Behöver inte bry oss om detaljerna här, utan det vi gör är att vi har en anslutning till databasen och vi skapar en cursor så att vi kan jobba med resultaten. Men än så länge har vi inte gjort någon sökning, så låt oss göra en liten sökning här. Vi gör select från den här tabellen som vi skapade alldeles nyss. Och jag skriver cursor.execute. Execute betyder ju utför eller kör ett program. Och då gör jag en sån här vanlig select-fråga. Nummer, namn, telefon. Från hette den personen, va? Och jag kan till och med dela upp det på... Oj, nu kladdade jag till det här. Vad gjorde jag nu? Escape. Nu funkar det inte. Nu fick jag tillbaka det som jag hade skrivit. Det jag hade tänkt göra var att dela upp det lite grann här så att vi har... Som det är nu då så... Det blev lite för långt för att få plats på en rad. Så att jag delar upp den här frågan på två rader. Det här borde fungera. Det vill säga, jag vill göra en vanlig sökning. Select nummer, namn, telefon från personer. Så. Och nu ser jag att nu skrev den ut en massa rappakalja här. För att det där är vad
Python-språk, programmeringsspråket visar när man har skapat ett cursor-objekt. Det vill säga, nu har vi skickat till databasen och vi skickat den där frågan. Execute skickar iväg. Men till skillnad från om vi hade skrivit den där i Batch SQL eller DB Visualizer eller något liknande granskning, så får vi inte tillbaka en utskrift direkt. Utan vi är i ett program. Programmet vill ju jobba vidare med det här resultatet. Och då måste vi alltså hämta resultatet från select-frågan och få in det i programmets data. Det här är man ibland brukar, eller det är ett problem det här att databasen jobbar med tabeller och programmet jobbar med vanliga variabler. Så att det blir lite jobb att översätta fram och tillbaka. Det lättaste är att göra en loop här. Vi pratade om det förut. Vi hämtar en rad i taget. Och jag ska börja med att göra det för hand här. För att då finns det någonting som heter fetch one, hämta en. Så jag skriver cursor.fetch one. Och så hämtar jag en rad. Och titta, det är andra raden. Och så gör jag samma sak igen. Ja, nu fick jag Bob-raden. Och jag gör samma sak igen, jag fick Cecilia-raden, så försöker jag en gång till. Men ja, nu är ju raderna slut, så nu får jag inga fler rader. Jag gjorde det för hand, jag gjorde liksom en rad i taget. Ska det vara mer programmeringsmässigt, då borde vi egentligen använda en loop här. Och låt mig visa den då. Nu, igen då, det är inget krav att ni lär er hur man gör loopar i Python här. Men det jag gör är att jag kör samma fråga en gång till nu, för att, ja, det måste jag förstås göra, för att om jag ska hämta data i en loop så måste jag ha data att hämta, så då behöver jag köra frågan en gång till. Och så, nu har jag gjort det. Nu har jag ett nytt cursor-objekt, eller kanske till och med samma. Bara fyllt på det med data igen. Och så ska vi skriva ett litet programsnutt här. Jag tar någonting med raden. Det ska vara en variabel som innehåller en rad. Cursor fetch one. Cursor heter den ju inte. Den heter cursor. Cursor fetch one. Så, nu gjorde jag rätt. Hämta en rad och sen kommer våran while loop här. Så länge som raden innehåller några data, så skriver vi ut och nu ska jag försöka få till en liten snygg utskrift här, och nu blir det svårbegripligt för den som inte kan Python, men det gör ingenting, utan vi bara vad vi ska göra är att bara skriva ut de olika personerna här. Nu hoppas jag att det är rätt version av Python här, så att det inte blir fel. Det här borde fungera. Jag tror det funkar i Python 3 där. Ja, det finns en nya F-string. Det kan vi göra. Exakt. Ja. Exakt. Raden 0, raden 1 och raden 2. Det är ju, vi såg att raden innehöll tre saker. Och det här är då de tre, så att säga, kolumnerna från tabellen. Vi gör print på det och sen i den här loopen som ska köra så länge det finns rader kvar, så på slutet av varje varv så hämtar vi nästa då. Så att jag tar bara och markerar det här och byter in. Och nu ska vi köra det här. Tjong! Titta, nu kommer allihopa på en gång. Det vill säga, den loopade tills det var slut på rader och så fick vi den här lite snyggare utskriften än vi hade förut. Så, det är vad jag tänker visa om SQLite och Python. Och istället så ska vi gå vidare till lagrade procedurer. Nu stänger jag av projektorn.
Jag skulle ju kunna visa på datorn, men jag tror det blir lättare att hänga med om jag ritar på tavlan istället. Lagar och procedurer, kom ihåg, det är ju liksom inne i... Själva datprogrammet ligger inte i någon annanstans, utan inne i datorn. Inne i databasen, så att databashanteraren själv kan köra på. Som vi har sagt förut, varje databashanterare har sin egen dialekt och särskilt det här med lagrade procedurer och triggers är sånt som skiljer mellan olika system. Det finns en SQL-standard, men standarden är nyare än de olika databashanterarna så att den är snarare en sorts kompromiss än att det är någonting som alla följer. Så procedurer i mimer. Lagrade procedurer i mimer. Och då skiljer man i det här fallet i alla fall på procedurer och funktioner. En procedur är en programsnutt. Men om den ska returnera något, då ska vi kalla det en funktion istället. Så att man skiljer på procedurer som inte returnerar saker. Men som kan ändra i själva databasen och funktioner som returnerar ett värde ungefär som ja, funktioner brukar göra. Och låt oss först då börja med en funktion. Jag skriver som vanligt när man ska skapa något i databasen. Create och sen skriver jag function. Och sen så ska vi kalla den någonting. Vi måste ha ett namn och nu ska jag göra bara en vanlig kvadratfunktion här så att jag kallar den kvadrat. Och till funktionen kan man skicka saker. Jag skriver talet integer. Jag är osäker på om det här funkar i DB Visualize, så det kan hända att man måste köra batch SQL för att det här ska fungera. Vi ska tala om att den returnerar ett tal. Vi ska ju beräkna ut kvadraten på det där talet som heter talet. Så jag skriver returns integer. Och sen ska det stå contains SQL, det vill säga att funktionen innehåller SQL-kod. Ja, vi kommer att se sen att det där betyder att den inte ändrar i databasen eller läser i databasen utan det här är bara SQL-kod som inte jobbar med själva databasen. Och sen kommer vi in och sen kommer ett return-kommando. Det vi ska returnera är ju talet gånger talet om vi ska räkna ut kvadraten här. Talet gånger talet, så. Och har vi begin så ska vi ha end. Och ni ser att jag sköt in den här return-raden lite så att det ska bli lite snyggt och läsbart. Man ser liksom vad som är inuti det här begin-end-blocket. Så, det där, om vi hade skrivit det i C istället så hade det sett ut så här. Int kvadrat, int talet, startklammer, return talet gånger talet, semikolon, slutklamp. Så att det här är motsvarigheten i C för er som har programmerat i C. Det är bara att det här är mycket pratigare som ni ser. Och ofta är det så att de här språken som man skriver in i databasen. SQL är också ett ganska pratigt språk. Set transaction isolation level serializable. Det hade kanske i ett mer kortfattat språk. Man kanske hade skrivit level är lika med serializable eller någonting istället. Så, men nu när vi har gjort det här så kommer vi få ett felmeddelande om vi skriver in det här. Varför kommer vi få ett felmeddelande? Jo, i Batch SQL och många andra system då så
hur vet den att frågan som man har skrivit in, kommandot man har skrivit in är klart? Jo, det är att det kommer ett semikolon. Kör man i ett fönsterbaserat system som man har en knapp som man klickar på för att köra frågan, så kan det funka att skriva så här. Men skriver man det i Batch SQL så kommer den att komma dit och så kör den alltihopa innan end och så säger den att nej, end fattas. Så för att tala om för den att hela den här klumpen här är ett enda kommando, så får man börja med att sätta en sån här alfa-slang eller alfa-bulle eller conversion at först och en när man är klar här. En del andra databashanterare har andra sätt att göra det här. Men det där funkar i Mimer och i Batch SQL. Ja, vad kan jag använda det här till nu då? Jo, om jag nu ska köra en vanlig selectfråga så kan jag skriva select salary, kvadraten på salary from employee. Om vi har en employee-tabell som innehåller lön som en kolumn. Och då får vi ut ett resultat. Salary och i det här fallet så får vi inget namn alls på den här kvadratkolumnen. Så har man 100 kronor i lön så kvadratet på 100 är 10 000. Har man 20 kronor i lön så får man kvadratet 400 och så vidare. Det vill säga, nu har vi en liten programsnutt här som körs in i databashanteraren. För det här var ju en del av frågekörningen, att hämta lönen och sen då köra den här lilla programsnutten. Return-talet kommer talet egentligen. Det hade funkat att direkt i frågan här istället för det här skriva salary gånger salary. Men nu har alltså gjort en funktion. Okej. Då ska vi göra en procedur istället för en funktion. Och mitt exempel här nu ska sänka lönen för de som vi tycker är överbetalda i den här employee-tabellen. Det vi ska göra är att vi ska räkna ut genomsnittslönen och sen alla som har lön högre än genomsnittslönen. För de ska vi sänka lönen tills så att de får genomsnittslön. Så då suddar jag ut den här. Då ska vi köra nästa exempel. Jag börjar med samma alfabulle där som inte ingår i själva kommandot egentligen, utan bara för att Batch SQL ska veta om det slutar. Och sen ska vi göra create. Och nu är det inte create function, utan nu är det create procedure. Och jag kallar den lower overpaid. Jag behöver inte skicka några argument till den som jag behöver till kvadratfunktionen, utan här skriver jag bara då lower overpay och två tomma parenteser. Och istället för contains SQL som vi hade förut så skriver jag nu modifies SQL data, för det är det den ska göra. Den ska ändra på SQL-datat, datat i databasen. Det man har att välja på, det är ju då contains SQL. Det betyder gör ingenting med databasen. Modifies SQL data som vi har här. Och reads SQL data. Då betyder det att den läser i databasen men ändrar inte. Det där underlättar då för Mimer att veta vad den ska göra för någonting. Sen har vi precis som förut ett begin- och endblock. Och den här alfabullen på slutet. Det här returns-raden som är på funktionen. Ja, det har vi ju inte här, för den här returnerar ingenting.
Vi skulle ju sänka lönen för de som har högre lön än genomsnittet. Så då behöver vi genomsnittslön. Och då lägger vi den i en variabel. Och som så många andra programmeringsspråk, inte Python men till exempel C, så måste vi deklarera variablerna först. Vi måste så att säga skapa den här lilla lådan som man kan lägga saker i. Så jag skriver declare, och jag kan kalla den A. Och den är inte det dock. I C så hade det ju stått bara int A på det här viset. Men som sagt då, SQL och även de här procedurerna är lite pratigare än vad ett språk som C. Sen ska vi hämta genomsnittslönen, och det är en select-fråga, select AVG från salary from employee. Och då kör jag den select-frågan. Select AVG av salary. Men det ska inte skrivas ut, utan det ska läggas i variabel. Så jag skriver into A from employee. Som förut då, så som vi nämnde förut, så det blir lite specialgrejer man måste göra här då, för att man blandar vanlig programmering med variabler med deklarativa SQL-frågor. Men vi kan blanda med SQL-frågor. Vi kan liksom stoppa in en select mitt i alltihopa här. Så, nu har vi genomsnittslönen, ja. Så nu ska vi göra en update på employee-tabellen. Då skriver jag update. Update employee, set salary. Lika med A. I en del varianter på sådana här lagrade procedurer ska man skriva kolon A och så vidare. Men, för att skilja det från en kolumn som eventuellt heter A. Men här så ska det vara A. Och vilka är det som ska få den lönen? Jo, det var ju de som hade högre lön. Så jag skriver where salary är större än A. Så. Nu är vår procedur klar. Men på något vis måste man ju köra den här proceduren. Den görs ju inte automatiskt. När vi hade vår funktion så ingick den ju i vår select-fråga när vi sökte i employee-tabellen. Men här nu så får vi skriva call för att köra den. Och den heter ju lower overpay. Och parenteser här, som man känner igen från en del programmeringsspråk. Den tar inte emot några värden, så vi skickar inga värden till den heller. Och vi ska ha ett CV-kort på slutet. Och kör vi det här nu? Ja. Då kommer den där proceduren att köras in i databashanteraren, eller av databashanteraren. Och ändra tabellen employee så att lönerna sänks för de som hade högre genomsnittet. Okej. Okay. Då är det dags för rast.